شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይጸኒኩም ሄሰን ግዝ ፍሻምሊን ግዝ ስኖድ ግዝ ፍሪድ ወርሚያ ከም ትኩል ጊዜ ንጎን ዝበለጸ መዓልቲ ዝኮን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ንመጽ ሎም ድማ መስሓውና ሲም ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጽና ለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ናይ ሰዓርቲ አእምሮ ድብል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla på det är segrarens tankesätt. ሪኹም ኣብ ህይወት ኩሉ ጊዜ ሰዓርቲ ኮይኖም ድማላለሱ ሰባት አሉ Om vi kollar i livet så finns det vissa som alltid lever i seger. ኩሉ ጊዜ ህይወቶም ንቅድሚትን ንላዕለን ጥራሕ ድስጉሙ ሰባት አሉ Det finns personer som endast när de går framåt uppåt i deras liv. እዞም ሰባት እዚኦም ናቶም ዕቤት ናቶም ውጽኢት ከይቋረጸ ክኸይድ ዝገበሮ አተሓሳስቦም Och det som har gjort att de får det resultatet att de endast går framåt uppåt, det är deras tankesätt. ስለዚህ ንሕና ድማ ኣብ ኩሉ ነገራትና በቲ ብክርስቶስ ዝተዋሃበና ዓወት ብኡ ጥራሕ ክንመላለስ እንተደኣ ኮይና ናይ ሰዓርቲ ኣእምሮ ክንሕዝ ግበአና Och om vi ska leva på det sättet att alltid endast kolla framåt och leva det Kristi liv så behöver vi ha en segrare tankesätt. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማ ዮሐንስ ምዕራፍ 4 ጥቅስ 4 I första Johannesbrevet kapitel 4 vers 4. ኣቱም ደቀ ንስኻትኩም ካብ ኣምላኽ ኢኹም ካብቲ ኣብ ዓለም ዘሎሲ ኣባኻትኩም ዘሎ ስለ ዝዓቢ ስለ ዝኾነ ንስኻትኩም ስዒርኩሞም ኣለኹም Det står så här: Ni kära barn är från Gud och har besegrat dem, för han som är i er är större än de som är i världen. ዋው ሪኹሞ ሐዋርያ ዮሐንስ እንታይ ዓይነት ኣእምሮ ከም ዘለዎ እንታይ ዓይነት ኣተሓሳስባ ከም ዘለዎ ኩሉ ጊዜ ሲሰዓር ምዃኑ ይድፈልጥ Här ser vi hur aposteln Johannes hade ett segrare tankesätt. Han visste endast att han var segrare. በቃ ኩሉ ኣብ ህይወቱ ዘጋጥሞ ነገር ስትሕቲን በር ልዕሊ ከም ደይኮነ ይድፈልጥ Han visste allt som han mötte i livet var under honom, inte över honom. ስለዚህ ረዩ ካብቲ ዓለም ዘሎ ሲ በቃ ኣባኹም ዘሎ ይበልጽ ኣባኹም ዘሎ ይዓቢ Och han sa, han som är i er är större än den som är i världen. ስለዚህ ኣብ ኩሉ ዘጋጥሞኩም ኩነታት ከምዛ ዓይነት ኣተሓሳስባ ይሃልኩም ኣባይ ዘሎ ይዓቢ ካብዚ ጉዳይ ድብል Vi behöver en tankesätt som säger då, den som är i mig är större än den som är i världen. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ በቃ ስዒርኩሞም ኢኹም ኢሉ Det är därför Guds ord säger ni har besegrat dem. አይገርምኩምን በሕጂ ንዝመጽእ ማንም ዓይነት ነገር ኦሬዲ ከም ድሰዓሩ ይድፈልጥ ሐዋርያ ዮሐንስ Så aposteln Johannes visste endast att allt som kommer framöver att det är redan besegrat. ምክንያቱ ኩሉ ካብ ኣምላኽ ዝተወልደ ዘበለ ሰዓሪ För allt som är född av Gud är segrare. መጽሐፍ ቅዱስ ከም ኢሉሎ ቀዳማ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ጥቅስ 4 I första Johannesbrevet kapitel 5 vers 4 står det så. ካብ ኣምላኽ ዝተወልደ ዘበለ ኩሉ ንዓለም ይስዕራ እታ ንዓለም እንስዕረላ ስዕረት ከዓ ንሳ እምነትና እያ ንዓለም ዝስዕራኸ እቲ ኢየሱስ ንሱ ወዲ ኣምላኽ ምዃኑ ዝኣምን ተዘይኮይኑሲ መን እዩ Och det står så här: För allt som är fött av Gud besegrar världen, och detta är den segern som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utom den som tror på Jesus är Guds son? ሪኹም ብሩኻት ካብ ኣምላኽ ዝተወለደ ዘበለ ኩሉ ንዓለም ይስዕራ Det står allt som är född av Gud besegrar världen. ስለዚ ካብታ ሓደ ካብ እግዚአብሔር ዝተወለዱ ሰባት ምልክቶም ኣብ ኩሉ ሰዓርቲ ምዃኖም Och en av de tecken som är Guds barn, det är att de är segrare i allt. ኢየሱስ ወዲያው ኣምላኽ ምዃኑ ኣሚንኩም Om ni trott att Jesus är den levande Gudens son, ዳግም ተወሊድኩም ኢኹም har ni blivit pånyttfödda. በቃ ዳግም እንድሕር ተወሊድኩም ኣተሓሳስባኹም ቀይሮ ኩሉ ጊዜ ኣብ ኩሉ ነገር ሰዓርቲ ምዃንኩም Så om ni är pånyttfödda så ändrar er tankesätt att ni är segrare i allt, alla dagar. እዚ ኣእምሮ እዚ ተሓሳስባ እዚ ንህይወትኩም ኩሉ ጊዜ ኣብ ትኽትህልዎ ዝግባእ ከም ትህሉ ክገብራ እዩ Och det här tankesätt kommer göra att era liv kommer alltid befinna sig i den platsen den ska finnas i. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ብክርስቶስ ሓደ ጊዜ ዓወት ዝበና ይኮነን ድብል Det är därför Guds ord, det säger inte ibland då och då Gud kommer ge oss seger. ኖ እቲ ብክርስቶስ ገይሩ ኩሉ ሰዓት ናብ ዓወት ዝመርሐና እዩ ዝብል Det står han genom Kristus som leder oss till seger alltid. ሎማ ዓወት ናትኩም እዩ Seger är ert idag. ሎማ ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ማንም ዓይነት ጉዳይ ኣባኹም ዘሎ ስለ ዝዓቢ ስዒርኩም ኣለኹም Så i allt det ni går igenom, eftersom den som är i er är större, så ni har redan besegrat. ጽባሕ ዘጋጥመኩምን ዝመጽእ ነገራት ብምሉእ ድማ ስዒርኩም ኣለኹም Och allt som ni kommer möta imorgon och i framtiden, ni har redan segrat över det. ምክንያቱ ምንም ይምጻእ ምንም ካፍትባኹም ዘሎ ዝዓቢ ጉዳይ ክመጽእ ኣይከኣልን Så oavsett vad som kommer mot er kan det inte bli större än den som är i er. ስለዚ ኩሉ ጊዜ ሰዓርቲ ምዃንኩም በዘረጋግጹ
så ha i tryggheten i att ni alltid är segrade genom det här. ንስኩም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም Guds frid.